1387 eh, lös ut y och bestäm k och m till linjerna. Så, här. Så du har a, b, c och d där. Vi skulle ha y är lika med kx plus m. Det är den som de vill att vi skulle göra. Så nu ska vi titta om vi klarar det, a. börjar vi. Så 7x plus y plus 4 är lika med 0. Jag behöver inte dem. Inte den, inte den. Så, minus 7x. Och sen minus 4 då. Har vi minus 4 där. Och det är samma sak på andra sidan. Minus 7x, minus 4. Så har vi i, i bara denna då. Sida y är lika med. Den här blir 0, den här blir noll så har vi negativ 7x minus 4. Det är det klart. B så har vi 2x minus y jag är lika med 9. Jag har negativ i så det är lika bra att jag gör det plus i där plus y. Jag har 9 som jag vill flytta också så det är minus 9 minus 9 där. en Så den här en 0, och den och den är noll. Så har jag i är lika med 1, 2x minus 9. Alltså bara 2x minus 9. Det spelar ingen roll om i är på vänsterled eller på högerled. Det spelar ingen roll. Så länge ni har löst ut i. Det eh, Ändrar någon färg. Så vi hoppas att det blir C. Då har vi y minus 2 Jag är lika med. Jag ska multiplicera in den här nu. Så ni är vana med redan nu. Så har vi 4x plus 4. Så har vi negativ 2 där. Då har vi positiv 2 motsatsen. Positiv 2 där också. Den här är 0. Så har vi i är lika med. 4x. Plus 6. En annan färg. Då har vi det. Ja, jag tror jag hinner allting här. Så har vi 6x. Eller. Jo, 2i. Är lika med 16. Så har vi 2i som vi, be 2 som vi inte behöver. 6 som. 6x som vi inte behöver, så vi har 6x Negativ 6x så har vi 2 y är lika med 16 minus 6x och dividerar vi med 2. alla termer, inte bara en alla termer där, alla termer där. så har vi y är lika med 8 minus 3x så har ni allihopa denna Den och den och den det ser, det ser inte svart, det ser som grön, mörkgrön, men ja, det ville vara mina ögon